Hej, jag heter Kim. Idag är jag på väg till Bräcke diakoni. De ska hjälpa mig. Jag tycker att skolan är jobbig. Det är svårt på lektionerna och jag måste ofta kämpa med mina klasskamrater. Mina lärare behöver förstå vad jag är bra på och hur de ska hjälpa mig. Det ska en psykolog hjälpa mig med. När jag kommer till Bräcke diakoni, då ska jag anmäla mig. Sen får jag vänta tills det är min tur. Ibland är det ett andra barn i väntrummet och ibland är det bara vuxna. När psykologen ropar mitt namn vet jag att det är min tur. Först pratar vi alla, mamma, pappa och psykologen och jag. Då berättar vi om vem jag är, hur det är i skolan och med kompisar. Och vad jag tycker om att göra på fritiden. Psykologen kan också behöva prata själv med mina föräldrar. Det är ganska skönt att få göra något annat en stund medan de pratar. Tills det är min tur. Vi pratar och jag får berätta själv hur jag mår och känner. Sedan får jag göra olika uppgifter. En del är lätta och andra är ganska kluriga. Vissa uppgifter är ganska roliga, medan andra är jobbiga. Det här är inget jag kan förbereda mig på, utan jag gör det bästa när jag kommer dit. När vi är klara är det dags att gå hem, för nu ska psykologen rätta och skriva. När det är färdigt kommer psykologen ge mig och skolan flera tips på hur vi kan göra det bättre för mig. Då får vi träffas igen. Jag tyckte att det var ganska spännande att vara med och göra en utredning. Hej då!